Nu kör vi igen. Nu kör vi. Och det här är inte Klumpen, en key. Kom igen. Det är jättesynd för den har lite gas. Men jag tror inte det är vi som är på den play. Den har lite länder, blir det ofta mycket gas. Precis. Galenskaparna och Aftershave är det vi pratar om. Det yes. Han gillar att vara på draw alltså. Nu kan vi spela Glint och runda två. Ja, han är samma avatar som Trutkar. Japs, det har han faktiskt. Det gör att man inte säger att jag tycker att han är dålig. Han måste vara dålig. Han spelar ju inget runda ett. Titta nu, titta nu. Nej, precis. Så är det. Nu tror han att vi har perfekt mana bas på handen. Hoppas han inte spelar Stone Rint. Det är sant, det skulle vara förödande. Ja. Jag tror inte jag vill koppa en Copper Carapace. Nej, det är lite fegt. Men en koppa... Wingsplicer. Så länge Spine inte, of Ishes. Så länge han inte liksom spelar miljoner saker på de här första rundorna så är jag ganska... Oh, den här är ganska äcklig. Vårt första riktiga drop alltså. Jag vet inte alltså, om det är något mot oss, men... Fast han är ju 3-2 för 3, visst. Ja, okay. Hopp. Det är okej. Okay. Han kör den på en gång. Yes. Dåre. Men det är ganska nice faktiskt. Ja, okej. Okay. Istället för impuls så får man en massa myr. Shit, den där är ju jättebra. Ja, miljoner myr. Det är ju typ som... Som en galen klocka. Som den där. Eller ska vi koppa den? Kanske bättre att koppa den. Eller ska vi... Ah, det kan vara bra att spara en till den också. Se om man drar något annat däremellan. Pudi. Då har Rams. Vi värsta täcket för då gör vi honom en odockbar. Unblockable Wingsplice. Och då kan vi hugga in för en damage. Yes. Dåre. Hade han aldrig väntat sig. Han kan inte läsa det här spelet i alla fall. Nej, det kunde han inte. Men sen Invis om man får koppet Carapace precis på den så är det ju ganska ondskefull bit. Mm. Han har faktiskt, den där gör lite ont också faktiskt. Nu drar vi den här så vi var plus ett plus noll first strike som vi kan skippa på en wingsplice ut. Eller så vill man, ja, nu verkar en massa... Jag kör en token leka. Jups. Ja, nu kan vi spela båda, göra båda de här grejerna. Nice. Just declare blocker som inte är nödvändigt i den här attacken. Nej. Inte så. Så ja. Kan man lägga två myr eller hur många som helst? För exempel Metamorph. Blir det en artifact även om man kopierar Wingsplicer? Nej. Jo, except it's an artifact in addition to its other types. Då så. Då kan vi göra Wingsplicer och få en glinthök idol. Eller en golem. Ja, precis. En golem och idolen blir ju gubbe. Ja, just det. Kanske han undrar varför vi vill ha kvar Wingsplicer. Kan jag säga. Tänker jag inte alls säga.
Har han någon bomb spelar han? Vi får se. Ja, tar det så. Ja, han funderar i alla fall. Ja, just det, jag har inget kvar. Think tank. Yes. Din dator också. Ja, det verkar som det. Jag vet inte vad den har att tänka på direkt. Kanske jag tänker på... Livet, döden. Blommor och bin. Blommor och hästar. Du har haft the talk med din dator. Jag har inte haft the talk riktigt. Men jag har inte riktigt... inte riktigt vågat. Revoke existence, okej. Okay. Jaja. Han är exilad. Okej. Japp. Dåre. Kan inte spela den, men vi kan wingsplicea lite. Och det är ja, inte värt att göra något innan combat. Vi har ingenting med en grav. Japp. Ska vi göra det där då? Kopiera wingsplicen alltså. Ja, tycker jag nästan. Tror vi behöver röka lite klocka här. Så. Ja. En, kan vara lite risk, eller det känns inte helt safe, så ska jag säga. Nej, han har ju en ganska stadig klocka och sen ligger det fyra. Fast den här kan jag i alla fall blocka. Lite grann. Den där kan ju liksom bli sjukt enorm om man kommer igenom. Jag ser det. De Loyal Legionnaires, är de artvakter? Ja. Det är de. Tänkte du på något särskilt då? Nej, jag tänkte bara att han kan... Man kan kopiera med direkt kärnmetamorf. Ja, nej, jag tänkte att han hade Metal ett sack outlet för sin ferro. Nej, arrest på våran golem. Sunka ner vår klocka lite grann. Fast. Undrar om det är värt att blocka med den wingspicen nu. För de gör samma sak. Och... Ja, vill vi inte ha metalcraft? Kanske vill. Jag tänkte att man skulle få ta upp den här i med telefonen. Ja, just det. Då vill vi blocka med båda. Jag kan få svara, det är Libic. Röven. Jag gör det. Jag gör så här och så får vi se vad han tycker om det. Oh, nu kan han spela ut en massa få ut en massa sån här token. Nu är jag anslöt Libeck förresten. Nu kan han spela massa tokar med Shrine of Loyal Noodles. Jag funderar på om det bästa är att bara Spine. Bara liksom softa och sen spela ut en monitor. Ja, han kan göra det där, så, alltså. Ja, precis. Det kostar Vi behöver inte softa med New Rock Recruits. Det kommer jag ihåg. Ja, vi gör så. Och så måste den nog blocka en färg. Det är aset varmt ute. Ja. Vad har ni för artefakter? En wingsplicer, en metamorph. Sweet. Jeps. Men
it doesn't look too promising. No. Arrest. Vi behöver nog blocka den där i alla fall. Okej. Okay. Ja, säkert en burns impure på handen bara för det. And the think tank. Jups. Han har en ganska stor sån tank. Han spenderar mycket tid där inne. Han håller på att renovera sin think tank. Ja, det kan man säga. Vi delar till det lite grann så att det blir... Hans think tank är en oljesistern. Nej, det är en helt fucking oljetank. Oj då. Vad gjorde han nu? Han tog skada. För? Att spela en... Game control. Active aggression. Det är nog game. För då tror jag vi tar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hur det än... Ja. Då är det game då. Ja. Tappar den upp. Ja, det gör den. Jaha, it gains haste. Ja, då förstår jag. Ja, concealer då, hänt väl. Ja, det brukar bli lite bättre. Sista gamet där. Nej, det vi har. Var tog han, varför tog han så mycket skala? Han betalar för XM. Det kändes onödigt, men visst. Det är nästan som man vill ha en score nu. Men... Hur bra vet du till det? Kanske behöver våra bomber. Typ... Det skulle vara roligt att dra Hero Bear. Ja, någon gång faktiskt. Det vore ganska nice. Jag vann en draft igår på svartgrön icke-infekt. Bara en massa dinosaurier och grejer. Det var så kul. Då kanske man skulle köra den här ändå. Man kanske ska testa. Mm. Bara där. Sista matchen var lite kämpig. Jag mullade ner till 5 och han spelade ut... vad heter det? Iron Spy kanske? Ja, precis. En till. Han spelade ut... Precis. De har inte dykt upp än. Nej, vi har så många fler drops. Jag har inte spelat.